välkommen Karin Sjögren hit till ITVs studio. Tack. Du är tandläkare, affärskommunikatör och lärare i motiverande samtal. Och du föreläser och har skrivit böcker om flår och motiverande samtal bland annat. Nu på mässan så är du aktuell eftersom du har en filmfestival här. Och då är jag lite nyfiken på hur gick det till när du valde att gå över till filmmediet istället för skrivna mediet? Ja just det, det ena utesluter ju inte det andra egentligen, utan tanken är ju med de här filmerna då att det kommunicerar så mycket mer information på kortare tid faktiskt. Så filmen är ett väldigt aktuellt medium idag tycker jag. Många människor är vana att få information presenterat i rörliga bilder. Jag tycker också att man med musik och sköna stämningar kan man förmedla känsla på ett annat sätt med film. Så, men jag tror inte det ena utesluter det andra faktiskt ändå. Filmfestival, mm. Vad är idén bakom det? Ja, det är ju det att vi har två filmer som vi visar, så då tänkte jag det. Man kan inte bara visa en. Om man bara visar en film är det ju knappast en festival, men två, ja då börjar det bli festival och det är ju lite kul också att locka in så många som möjligt som vill komma och titta och de känner att det där är nog lite festligt tänker de nog, kanske, inte vet jag. Vad är det för filmer som ni visar? Ja, den första filmen heter Röster om rökning och den har vi gjort på grund av att det är så otroligt många unga människor som börjar röka idag och det tror man inte är sant, men vi har siffror på 48% av tjejer i årskurs 2 i gymnasiet som röker. Det är unga människor och tonåringar som lätt fastnar i livslånga beroenden. Och med all kunskap vi har idag om rökning och cancersjukdomar och hjärt-kärlproblem, alltså det, vi kan inte hålla på. Så Röster om rökning är till för de unga då. De får själva komma till tal. Så vi tror att vi har hittat en form som lockar och som känns intressant för de unga människorna då. Det är ett väldigt allvarligt ämne. Och vi försöker då inte ha pekpinnar och sånt, utan vi försöker visa på vad man har för vinster kanske av att sluta röka och det här att alla faktiskt kan vara fria från rök egentligen. Den attityden vill vi ha in i filmen då. Mm. Och den andra filmen handlar om parodontit. Ja, precis. Och den bygger ju lite på det här tänket att när jag sitter i tandläkarstolen, det är ju faktiskt en elektrisk stol, det tänker man inte på, men den är elektrisk. Och för många patienter är det verkligen så att det är jättesvårt att höra vad du säger till mig när jag sitter i den stolen. Tanken med filmen är då att du ska kunna se den hemma i lugn och ro när du är dig själv och kanske tillsammans med en kompis eller partner. Titta på filmen och se hur det känns och sen kan du komma tillbaka så har vi något att prata om, lite så. Och vi tror också där att vi har hittat, den är ju lite på roligare så, vi har in lite humortanken där i den på ett annat sätt än rökfilmen då. Men jag tror att den kan öppna ögonen för många och vi har redan hört flera då som säger, är det så? Varför har ingen sagt något? Och jag är säker på att de har fått höra det 1, 2, 10 gånger. Men det är bara det att den där behandlingssituationen är så svår att kommunicera i. Mm. Och hur ska tandläkarna eller tandvårdspersonalen kunna använda sig av de här filmerna? Ja, men de är ju tillgängliga för alla, så de är gratis faktiskt och ligger då på Tandvård mot tobaks hemsida. Och du får alltså som tandläkare lägga den på din hemsida och länka till den. Och på min hemsida kan man ladda hem den helt då, så att du själv kan ha den. Och det är flera landsting redan som visar parodontitfilmen då i väntrummen och så. Västmanland har jag fått en fråga om de fick och det är gärna alltså. Det är bara att köra på. Mm. Så det är kul. Ja, och det här att det är gratis. Hur finansieras hela projektet då? Ja, precis. Luft och kärlek. Ja. Ja. Nej, men vi har ju fått pengar från Folkhälsoinstitutet så att det finns ju väldigt trygga medel där. Så det finns inget sponsrat här. Det finns inga affärsintressen i det. Utan det handlar om en upplysningsfilm då. Parodontit och rökningen. Rökfilmen är ju mera riktad till skolor och så skulle jag säga med. Ja, så du kan ha den om du har tobakslektion till exempel. Så kan du visa den och sen ha ett samtal kring det. Mm.
Vi ska prata lite mer om det där med tobaksprevention alldeles strax. Men du är ju något av en expert vad gäller motivation. Mm. Och då undrar jag, vad är det viktigaste för att motivera patienterna att ta hand om sina tänder? Det hade varit bra om jag kunde svara direkt på den frågan. Jag skulle vilja säga att jag tror att det finns ett enkelt svar. Jag tror att det börjar med närvaro. När personalen är helt närvarande, när jag kan fokusera på dig som sitter i stolen, när jag kan lyssna på dig, så blir det lättare att komma med idéer om hur vi kan hjälpas åt. Så jag tror faktiskt att närvaro, det är där det börjar. Du är också ledamot i styrelsen för tandvård mot tobak. Mm. Och numera så är det ju så sagt att man ska jobba med tobaksprevention inom tandvården. Berätta lite om det. Ja, det är faktiskt regeringen som har gett uppdrag åt Socialstyrelsen och sen Folkhälsoinstitutet att ta fram material för hur vi i tandvården kan bli effektiva tobaksrådgivare. Då. Så det är väldigt spännande, och det här är inte så många som känner till att det är på gång. Och att man som tandvårdare då har ett uppdrag att prata om tobak med varenda människa. Då. Mm. Så det är ju stort verkligen. Det betyder också att regeringen har sett att tandvården är ett forum där vi träffar väldigt många människor. Och vi träffar dem innan de blir sjuka. Det är ju vanliga kontroller. Och vi har väldigt mycket och som vi kan göra på ett väldigt bra sätt. Mm. På senaste tandvårdsforum som Tandläkarförbundet har så identifierade man några hinder för det här arbetet med tobaksprevention. Bland annat så är det tidsbrist. Personalen upplever inte att de hinner prata om det här. Det finns ingen remissinstans för att få ytterligare hjälp. Och sen så ersätter ju inte tandvårdsstödet den här tiden för att jobba med tobaksprevention. Mm. Har du några tankar på hur man kan övervinna de hindren? Ja, tiden känner jag. Det är ju det första som nästan alla känner. Så här, jag orkar inte, jag hinner inte och det här fungerar inte. Så det är jag den första att förstå. Jag ser också att det går att göra ganska enkelt de här sakerna. När vi blir medvetna om vinsterna vi gör och också relationen, hur vi kan påverka vår relation till patienten på ett väldigt positivt sätt genom att visa att vi bryr oss då. Genom att fråga om tobak så bryr jag mig om dig och din hälsa. Alla i tandvården kan man säga använder hälsodeklarationer. Man kryssar i hur man mår innan man går in. Och där finns i alla hälsodeklarationer en ruta för tobaksanvändning. Om använder du tobak? Och det känner jag, den är liksom rätt i krysset känner jag med den. För det är väldigt enkelt. När du kommer in till mig, du har kryssat, så säger jag, jag ser att du har kryssat. Vad tänker du? Alltså, bara lämna det till dig helt och hållet. Och nästan alla säger att ja, jag vet att det är dumt. Och är det okej om vi pratar lite mer om det och hur det påverkar tänderna kanske och sådär. Så det är väldigt, det är några få minuter skulle jag säga att du kan lösa en sån situation på. Sen vet jag inte, men den här tycker jag är fenomenal. Sluta röka linjen. Ja, det är fenomenalt alltså. Och detta är helt gratis för den som ringer. Det finns också ett jättebra forum på internet. De finns på Facebook också, Sluta röka linjen. Där sitter sådana människor som kan motiverande samtal. De är så empatiska. Jag träffade dem nu när vi spelade in filmen och jag kände, jag ville vara med dem. Jag ville att de skulle vara med mig alltid. Så trevliga är de. Så där finns ett fantastiskt stöd som vi kanske är lite dåliga på att använda. Och de här små lapparna kan man ju ha liggandes i väntrummet. Och du behöver inte göra så stor sak av det, utan bara att det finns då. Sen frågade du om vi får ta betalt för det. Det tycker jag är ett systemfel i tandvården, att vi inte tar betalt för kunskapsutbyte. Vi tar betalt när borren går, och det där hoppas jag att det blir en ändring på innan jag går i pension i alla fall om 20 år. För att det där är riktigt illa att vi inte tar betalt för kunskapsöverföring. Och det är riktigt illa, så det är bra att den kommer upp tycker jag på det här tandvårdsforum då. Jag brukar skoja med att min man är advokat och han tar 1800 i timmen och då tar han inte ens tandsten. Ja. Så vi behöver liksom också själva tänka om lite.
Sen är det så att patienten vill ju betala för en ett omtänksamt samtal. Om jag smäller dig i ansiktet med mina argument så vill du inte betala. Men när jag lär mig motiverande samtalsmetod eller för all del KBT eller vad jag använder, en professionell samtalsmetod, då kan jag ta betalt för det. Så vi ska veta vad det är vi tar betalt för också. Mm. Du var lite inne på det också, det här med att det faktiskt är ett mervärde för patienten om de känner att du som tandläkare bryr dig om dem. Ja. Finns det något annat som du kan nämna som skulle motivera tandvården att jobba med tobaksprevention? Jag ser det som en omtänksam behandlare bryr sig om patientens hela hälsa. Jag ser det som att vi kliver ur munnen lite grann. Vi ser till helheten. Man vet ju det att hälsoinsatser fungerar ofta så att man börjar att göra en grej kanske som är bra för dig. Du kanske går och tränar, du kanske tar Friskis en dag. Och så börjar du lite mer och lite mer. Man brukar beskriva det som en snöbollseffekt så här. Och helt plötsligt använder du tandtråd också. Är du med? Så att när jag börjar bry mig själv om min egen hälsa och du hjälper mig och kanske börjar fundera kring rökning eller för all del snusning som också är ett jätteproblem, så kan det sätta igång en sån här nästan lavineffekt av hälsogrejer då för mig själv. Så att jag tror att rökningen kan komma in som en grej i den snöbollen som rullar på då. Och vi är en hälsoprofession, vi ägnar oss åt hälsoarbete och då är rökningen självklar ett hot faktiskt mot vår hälsa idag. Mm. Har ni några idéer om andra filmer som kommer komma i framtiden? Ja, jag har faktiskt sökt pengar på lite andra områden, går och väntar på besked där från Folkhälsoinstitutet och vi får se vad det kan bli, jag hoppas att det blir, ja. Men då hoppas jag att du får jättemycket folk på din filmfestival här. Ja! Lycka till! Tack! Tack så jättemycket! Tack.